Ja, och därefter dagens brott refereras utav Lasse Lundberg. Varsågod. Thomas Järnbrok, han har inte tagit illa vid sig utav VM-missen i Seefeld häromhelgen. Han säger att det känns tråkigt att det gick så här dåligt i VM, men han är inte knäckt av det. Han kommer definitivt inte att sluta med backhoppningen. Det är konstigt att vi hoppar så mycket bättre på träning, säger Thomas. Men när det väl blev tävlingsdags så gick allting snett. Men han kan garantera att så där dåliga är de inte egentligen. Och den enda förklaring som Thomas för fram är att man har tränat för lite på hopp i 90 meters backar. För här i Sverige, säger Thomas, så har vi bara en enda 90 meters backe. Och den har inte varit öppen så mycket den senaste tiden på grund av all snöbrist i det här landet. Och förbundet har inte råd att sända ut oss på träning utomlands tillräckligt mycket, så vi får inte all den träning och rutin som är nödvändig, säger Thomas. Ja, Ronny, du hoppar väl bättre än så här? Det gör jag säkert. Vi har mycket höga backar på Öland. De mest spännande nyheterna idag kommer att bli dagens väder. Varsågod, meteorologen. Tack. Låt mig först förklara kartan här och att vi kanske lite styrmodligt behandlar Norrland och fjällområdena. Men jag vill i alla fall kommentera vädret där inför sportlov i februari. Det är mycket god tillgång på snö och jag kan också säga att det faller snö där nu också. Men i övrigt vill jag koncentrera väderrapporten här kring Borås. Vi noterade att idag på morgonen följde en underkylt regn och vi varnar alltså för trafiksvårigheter, men hoppas och vet att spå inför helgen att det blir bättre väder med sol. Och därmed så tackar jag och lämnar över till programledaren.